Det finns frågor som är direkt obegåvade och det finns frågor som är tjatiga. Jag tog med en av dem senare i intervjun. Jag ville också höra Robert Lindstedts egna ord, Wimbledon. Alla kan ju inte ha framgång i livet, va? Så att det är ju... Man blir till så att det är en fantastisk bedrift att ha nått en Grand Slam-final 3 år idag. Det visar ju på att det är ingen tur och att man verkligen är i den yttersta världseliten i det man håller på med. Va? Och det är det jag tar med mig därifrån. Men sen funkar ju lite annorlunda. Jag kommer aldrig vara nöjd förrän jag vinner någonting. Så att de här matcherna kommer jag aldrig glömma och de kommer svida resten av livet. Du är rätt lugn nu ändå, trots allt. Nu? Ja. Jag är så irriterad och exalterad på allting annat, va? Så att behöver inte hälla bensin på brasan. Och du, jag måste säga, när man läser intervjuer med dig och så, vilken enorm citatmaskin du är. Du kör bara, du kör racet och så får det bli som det blir. Ja, men det är väl så. Varför ska man försöka vara någon annan, va? Jag är som jag är och så får det vara. Sen om folk gillar att läsa det eller ej, det är upp till dem. Jag säger inte alltid rätt saker, men det kanske blir lite roligt då och då i alla fall. Det blir det. Robert Lindstedt ska spela dubbel i OS med Johan Brunström. Det kan tyckas som att det hade varit ett klockrent tillfälle att spela ihop sig i Båstad. Men Robert Lindstedt hade sin radarpartner Horia Tekau vid sin sida. Ja, Horia hade gjort klart med turneringen långt innan och processen med SOK tog ju överdrivet lång tid. Va? Så att, det var ingenting att göra. Jag och Horia hade bestämt det här med turneringen som sagt. Så att vi var redan klara innan SOKs besked kom. Så, att, så enkelt är det. Vad hade det betytt att kunna spela med Brunström här i Båstad inför OS? Nej, inte så mycket. Vi får vår träningsvecka i Eastbourne innan och några träningar i London innan där vi kan köra lite matchspel mot andra. Va? Så att det kommer räcka gott och väl. Vad ska vi ha för förväntningar på er? Inga. Inga? Nej, vi har förväntningar så räcker själva. Vi behöver inga från andra. Vilka är era förväntningar då? Nej, men förväntningar... Alltså förväntningarna kan man inte ha så mycket med att man ska göra bra, spela bra. Våra förhoppningar är ju medalj naturligtvis.